Hejsan hejsan, Nina Emilsson här. Den här föreläsningen ingår i momentet språkpolitik och kommer att handla om den svenska språk- och undervisningspolitiken i relation till flerspråkighet med fokus på de nationella minoriteterna samer och tornedalingar. Och bygger på kapitlet svensk minoritetspolitik i norra Sverige som ingår i antologin Mer än ett språk. Och jag kommer utgå då utifrån ett historiskt perspektiv. Och dels börjar där i stormaktstiden, 1600-talets dåtida Sverige. Då Sverige var ett flerspråkigt land. För att sen gå in i nästa epok, det enspråkiga Sverige under 1900-talet. Då det skedde en försvenskning och homogeniseringspolitik i Sverige. Sen händer det saker på 50-talet, 1950-talet. Vi går mer åt en liberaliseringspolitik. Och 1975 då, så kan man säga att då ersätts den här tidigare assimileringspolitiken, homogeniseringspolitiken, försvenskningspolitiken med en mer progressiv mångkulturell politik. Dels får vi 1968 års invandrarutredning som ger rätten till hemspråksundervisning och som idag, eller ja, sedan 1996 då är modersmålsundervisning. Att man har rätt till modersmålsundervisning. Ja, det finns ju vissa, det krävs ju 5 elever i kommunen, lämplig lärare, att det ska vara ett dagligt umgängesspråk och så vidare. Och idag då så har vi ju ett flerspråkigt Sverige. Och vi har en ny tid och en del utmaningar framför oss. I en annan föreläsning så pratar jag mer specifikt kring språklagen. Den ligger också ute på pingpong. Om vi då börjar kring 1600-talet, alltså stormaktstiden, så kan vi säga att det här Sverige då som det var kom ju att utökas med flertalet områden. Man lade under sig Tyskland, delar av Tyskland, Polen, Baltikum, delar utav Ryssland. Och detta resulterade då i en, kan man säga, brokig sammanslutning utav områden, en konglomeratstat så att säga. Och de här olika då provinserna som lades under Sverige kom att ha mycket olika förhållanden gentemot centralmakten. Vad gäller då lagar, rättsregler, privilegier men också språk. I de flesta provinserna så fortsatte, eller fick man lov att fortsätta prata sitt lokala språk, sitt folkspråk. Men det fanns vissa undantag och det var ju Skåne, Blekinge och Halland, alltså som inte var svenskt utan danskt, men som blev svenskt. Och här var det istället fråga om en total försvenskning. Präster fick till exempel inte predika på danska eller tyska och alla skrivelser måste vara på svenska. Men överlag så kan man väl säga att mångspråkigheten var normen i det här Östersjöimperiet. Med minst 20-talet språk talades. Sverige hade också en koloni i Nordamerikas, eller på Nordamerikas östkust, i nuvarande delstat Delaware. Där pratade man Lenni Lenape, som är ett indianspråk.
Man talade i akan på Svenska Guldkusten och franska på Sankt Barthélemy. Åtminstone en fjärdedel av befolkningen i rikets huvudstad talade finska, tyska, nederländska eller engelska. Rikets huvudstad var som många andra stora städer i Norden tvåspråkig. Väldigt många kunde tyska och svenska. Och även den idag enspråkiga majoritetsbefolkningen var flerspråkig. Allmogen, alltså bönder, eller de som bodde ute i byar, talade dialekt, olika dialekter. De lärda talade latin. Språk kom ju att få olika funktioner och funktionen latin kom att få funktionen som lärdomsspråk. Så på universitet så förelästes på latin, avhandlingar skrevs på latin och latinet var också normalt diplomatins språk. Ett språk som inte var någons modersmål och därför neutralt. Prästerna talade de olika folkspråken. Martin Luther menade ju att predikan skulle ju ske på folkets språk för att man skulle förstå vad som sades. Tidigare så inom den katolska kyrkan så tänkte man sig ju att predikan skulle ske på latin. Eliten talade omväxlande nederländska, tyska, franska. Handelsmän talade tyska och franska var framför allt aristokratins språk, adelns språk och blev än mer under 1700-talet. Väldigt många kunde tyska eller kunde förstå tyska. Det var en enkel, oböjd tyska och det här kom ju att bli imperiets så kallade gemensamma språk, lingua franca. Så ute i landet rådde ju en slags tvåspråkighet. Ett språk för den egna miljön och ett språk för folk utifrån. Två saker var viktiga för stormakten Sverige. Dels var det den lutherska läran, men också trohet mot kungen. Och det som vi idag förknippar med en stat, det vill säga ett gemensamt språk, var inte så viktigt. Utan det stora projektet under den här tiden, det var att göra alla till goda lutheraner. Och för att kunna göra och iscensätta det här projektet så användes inte svenska, utan de lokala folkspråken. Vilket innebar då att Luthers lilla katekes kom att översättas till samiska, ryska, estniska, lettiska och så vidare. Och i riksdagen då talas både svenska, finska, samiska och tyska. Trohetseden i armén mot kungen svors också på folkspråken. Även själavården i armén kunde man använda sitt modersmål, det lokala folkspråket. Det var endast i armén som svenska de facto var officiellt språk, såsom ett kommandospråk. För i hären kunde man inte blanda språk, utan språket var tvunget att vara entydigt. Så här fick ju svenskan en central roll. Ursäkta. Men det händer saker. Vi vandrar vidare från 1600-talet till 1800-talet. Och krig förändrar förutsättningar för människor. Och i efterverkningarna utav Napoleonkrigen så gav detta upphov till nya maktpolitiska konstellationer och
en konkurrenssituation uppe i framförallt norra Sverige kommer att bli ett känsligt område. Samer till exempel hade ju tidigare fått röra sig fritt mellan nationsgränserna. Men nu när Sverige förlorar Finland 1809 till Ryssland så bestämmer man från rysk sida att stänga av den finsk-svenska gränsen. Vilket gör ju att förutsättningarna ändras för samer. Och detta ledde också då till att den svenska statsmakten var tvungna till tvångsförflyttningar av samer. Och samer var ju nomadiserande, alltså man flyttade från plats till plats. Sverige och Norge kom ju att hamna i union med varandra, med en gemensam då utrikes- och säkerhets- men också språkpolitik. Och som sagt, när Sverige då förlorar Finland till Ryssland så blir det också då en kulturell och politisk polarisering mellan skandinaver, i detta fall då Sverige och norrmän, och de här finsk-ugriska grupperna. Men vi har ju också en nationalism. Alltså ett språk, en kultur, en religion. Och detta skapar också en polarisering mellan folk och folk, nation och nation, men också mellan minoritets- och majoritetskultur. Under 1800-talet så var även Charles Darwin och hans tankar, The Survival of the Fittest, någonting som var på tapeten och kom att misstolkas, eller ja, misstolkas utav en gren som kallas för socialdarwinismen, som tolkar The Survival of the Fittest som en kamp om tillvaron, en tävlan där det fanns vinnare och förlorare. Och i rädslan för att förlora så gällde det att ja, bli så kallad vinnare. Under den här tiden så finns det också en hel del rasbiologiska föreställningar. Man kommer ju att dela in människor i olika raser. Och en del raser hade en högre rang. Andra raser hade en lägre rang. Och detta är ju någonting som då Hitler kom att använda sig utav i sin retorik kring juden då som en lägre ras och arier som den högste. Det fanns ju också språkpolitiska eller språkpedagogiska skäl under den här tiden som var grundade på den tidens språkinlärning. På den tiden så såg man ju, tänkte man ju att det gick inte att lära sig fler än ett språk. Att det fanns inte utrymme i hjärnan för detta. Utan det var någonting som var negativt och att människan bara klarade av att lära sig ett språk, vilket vi idag vet är felaktigt. Laestadianismen var, kan man väl säga, en motkraft till den svenska eller försvenskningspolitiken. Laestadianismen var en väckelserörelse i norra Sverige, i Norrbotten framför allt, och som hade sitt huvudsäte i Karesuando. Och den var uppbyggd kring både det samiska och finska språket. Och det finska språket var ju det heliga språket. Och det här var ju en nationsöverskridande rörelse. Vilket förmodligen gjorde den svenska kyrkan oroad. Och att laestadianismen då kom att bli ett hot mot den svenska kyrkans hegemoni.
Och som sagt, det fanns ju då en ja, rasbiologisk föreställning under den här tiden. Och om vi sammanfattar det lite kort så kan vi säga att efter förlusten utav Finland och under unionstiden med Norge 1814 till 1905 så fortsatte Sverige att vara ett flerspråkigt rike. Och dubbelmonarki i Norge och Sverige var fortsatt tvåspråkig. Samtidigt som den norska eliten länge fortsatte att tala danska. Men det sker en förändring som gör att enspråkighet blir normen när det moderna Sverige skapas och dagens svenskhet konstrueras. Alltså vad är egentligen svensk? Och från 1950 kan man väl säga, från 1900-talets början till 1957 så förde den svenska staten en uttalad kampanj att göra den norra delen av Sverige svensktalande. Det var frågan om ett kraftigt språkförtryck och som fick då långtgående konsekvenser för gruppernas språk, kultur, identitet och självkänsla. Och man kan ju undra vad detta egentligen gör med en människas identitet, självkänsla och språkutveckling. Och som jag ser det så är ju även detta aktuellt idag för alla de nya svenskar som växer upp utan att ha det svenska språket som modersmål. Vi har ju också en religiös intolerans. Alla skulle bli kristna. Men 1952 då så får vi en religionsfrihet att det är upp till var och en. Vi har de rasbiologiska tankegångarna som påverkar en hel del. Och enspråkigheten som norm kan man säga fram till 1975. Och detta går hand i hand då med en hård homogeniserings- och assimilationspolitik som drabbar minoriteterna på olika sätt. Och jag tänkte att vi ska titta lite kring hur detta drabbar den samiska befolkningen. Från 1632 så kom katekes- och missionsskolorna att ansvara för undervisningen av de samiska barnen. Den var ganska bristfällig den här undervisningen och handlade väldigt mycket om att ge den lutherska tron. Och inte alla samiska barn hade möjlighet att gå i skolan. Och fram till 1914 så kan man väl säga att skolsituationen var allt annat än enhetlig för samer. Cirka 40% av de cirka 1000 samiska barnen i skolpliktig ålder fick ingen utbildning alls. Till exempel. Någonting som får ganska så allvarliga konsekvenser eller långtgående konsekvenser för den samiska befolkningen och som också gör att den samiska befolkningen delas upp i två grupper. Det är den lag som införs 1886, renbeteslagen. Den här lagen, den kommer att skilja mellan renskötande och icke renskötande samer. Och de här renskötande samerna, de var nomadiserande, så kallade fjällsamer. De såg som de autentiska samerna, alltså de riktiga samerna. Och man ville bevara deras kultur. Kanske inte av ren omtanke, utan kanske mer för att kunna kontrollera. Men vi kommer till det. Och de icke renskötande samerna var ju de som kom att bli bofasta, alltså som kom att syssla med jordbruk och skogsbruk. De här renskötande samerna, de mer autentiska då. Vi var ju inne på att det var rasbiologiska föreställningar och
De här tänkte man sig att de tillhörde en lägre ras som hade en lägre grad utav kulturutveckling. Man kom att införa 1913 den så kallade nomadskolereformen. Och den pågick ungefär till 1960-talet. Och de här nomadskolorna då som upprättades, de var endast till för de renskötande samernas barn. Så de icke-renskötande samerna, de fick istället sin undervisning i de allmänna folkskolorna. Och i de här allmänna folkskolorna så tog man ingen som helst hänsyn till deras språkliga eller kulturella bakgrund, utan för de icke-renskötande samerna så handlade det om en total assimilering in i den svenska majoritetskulturen och med då svenska som undervisningsspråk. Och detta var ju också fallet för alla tornedalingar. Däremot de renskötande samerna, de kommer att gå i nomadskolor. De hade lite kortare undervisningstid, mer begränsat innehåll i utbildningen och lägre behörighetskrav för lärare. Det var svårt att hitta lärare. Och jag citerar Svonni i Mer än ett språk. Undervisningen skulle anordnas så att de nomadiserande samerna inte upphörde med sitt traditionella levnadssätt. En same skulle minsann inte vänjas vid att bo i hus, sova i säng och gå klädd som en vanlig kulturmänniska. Alltså man såg på den här renskötande samen som om den hade en lägre grad av kulturell utveckling och tillhörde då en lägre ras. Och i nomadskolan så var ju det dominerande undervisningsspråket svenska. Och det fanns ju ett syfte med detta. Och det var ju att hålla nere bildningsgraden hos samerna. Därigenom ett sätt för den svenska staten att kunna behålla kontrollen över gruppen. Så att genom att inte ge undervisning i och på samiska kunde alltså myndigheterna ta kontrollen över de nomadiserande samerna. Och i detta så kom ju då nomadskolan att bli ett verktyg för att hålla nere bildningsgraden. Och i detta sammanhang så var det ju svenska språket som blev medlet för att hålla nere kunskapsnivån. Efter 1940 så förbättras villkoren. Nomadskolan blir en sameskola och de här sameskolorna kom då att bli öppna för alla samiska barn. Man kan väl säga att först på 60-70-talet så sker en successiv omsvängning i språkfrågan och samiska börjar användas allt mer som undervisningsspråk på 80-talet. Hans Ståhl då som är redaktör i antologin Mer än ett språk, han skriver så här. Han var för övrigt en icke-renskötande same som blev utsatt för den här totala assimileringen. Där man inte tog någon hänsyn till den språkliga eller kulturella bakgrunden. Han säger så här. Inte ens när vi talade om årstiderna kunde jag se någon relevans mellan det som stod i boken och det jag kunde se utanför klassrumsfönstret. När det talades om skördetid i september, oktober, kunde vi leka i snödrivorna på skolgården. På musiklektionerna sjöng vi sånger som Blåsippan ute i backarna står eller Har du sett herr Kantarell? Varken Blåsippan eller herr Kantarell växer i min hemtrakt. Efter några år var jag helt övertygad om att det bästa jag kunde göra var att helt glömma mitt ursprung, mitt modersmål, och allt vad det representerade. Och här har vi ju en viktig roll att faktiskt bygga innehållet i vår undervisning på det som är relevant för våra elever, deras kulturella bakgrund.
Så det som händer det är ju att de renskötande samerna dels segregeras från andra barn, men dels också erhöll en undervisning som syftade till att hålla dem på en låg utbildningsgrad. Medan de icke-renskötande barnen inte överhuvudtaget fick ha någon form av kulturell eller inte heller då språklig relevans i sin undervisning, medan renskötande barn fick behålla sin kultur åtminstone. Så det är ett tveeggat system, skolsystem som den samiska befolkningen blev utsatt för. Jag citerar Elenius, representanter för majoritetsbefolkningen har identifierat behoven, haft lösningen på problemen och genom maktmedel genomfört en politik som inte kongruerat överensstämt med samernas egna önskemål, om de nu fick ha några önskemål överhuvudtaget. Så det är majoritetsbefolkningen som har satt villkor och inte, ja, och haft lösningar på minoriteternas ja. Samernas skolsituation, citerar Elenius, är i hög grad en fråga som belyser förhållandet mellan en minoritet och en majoritet. Absolut, och den maktobalans då som råder mellan en dominerad och en dominerande grupp. Så det samiska skolsystemet har handlat i ganska hög utsträckning om en ganska bristfällig utbildning med otillräcklig undervisningstid, inadekvata läroböcker och en hög grad utav obehöriga lärare upp till. Så den här uppdelningen av samer kan vi säga har fått långtgående konsekvenser. Eva Westergren är också redaktör i Mer än ett språk och hennes mamma valde medvetet att lämna tornedalsfinskan. För man hade ju den här rädslan för att ens barn skulle bli halvspråkigt. Och man hade också en tanke om att det var svenska som var framtidens språk. Och vi är inne på tornedalsfinska här nu, att tornedalsfinskan tillhörde det förflutna. Och väldigt många flickor framförallt kom att byta språk och gå över helt och hållet till svenska även i hemmets sfär. I skolan så var det ju undervisningsspråket. Dels för att man också såg det då som framtidens språk. Så väldigt många kom att få negativa attityder till sitt egna språk. Och detta då på grund av omgivningens syn på just i detta fallet tornedalsfinska. Hon skriver så här, efter min mormors bortgång insåg jag att jag aldrig lärt känna henne på riktigt. Jag hade aldrig hört henne berätta om sina tankar och erfarenheter. Jag hade aldrig hört henne berätta om hur hon upplevde det att vara mor till 11 barn eller hur hon såg på den snabba övergången till svenskan. Hon var aldrig aktiv i det samtal som fördes på svenska. Jag insåg att jag hade känt henne, men ändå inte. Och den insikten bildade en tyngd inombords som jag gick och bar på under en lång tid. Ända tills jag förstod att hon faktiskt hade förmedlat insikten om språkets värde just genom att vi saknade det gemensamma språket. Och här har det ju skett då ett språkbyte. Och plötsligt då förstår alltså inte första och tredje generationen varandra. Och här är det ett medvetet val som hennes mamma gör, som gör att hon blir enspråkigt svensk. Och det här valet gör hon dels utifrån att svenska blir då det undervisningsspråket, dels utifrån den här synen man har på språkinlärning, rädslan för halvspråkigheten. Och att svenska sågs då som framtidens
språk. Medan då tornedalsfinskan var det förflutna och att tornedalsfinskan hade blivit så att säga stigmatiserad. Och framförallt som jag sa då var det flickor som var mer villiga att lämna sitt modersmål. Medan pojkar, det tog längre tid för pojkar att lämna. Och så tror jag även det kan vara utifrån ett idag i svensk perspektiv. Så man kan väl säga att tornedalsfinskan kom att nedvärderas i takt med moderniseringspolitiken. Exempel på statlig strategi, det är ju till exempel under den här tiden då 1900-talets början så kom ju staten att ge bidrag, statsbidrag, pengar i makt till de skolor som uteslutande använde svenska som undervisningsspråk. Så att för att få de här slantarna så, och det ville man ha, så gick man över till svenska som undervisningsspråk. Många barn for väldigt illa under den här tiden för att det var inte ovanligt att man kom att aga barn som talade samiska och tornedalsfinska. Fick örfilar, fick slag och så vidare. För man fick inte använda sitt modersmål, inte ens på rasterna. Lagstiftning, olika lagar då som och reformer, renbeteslagen, nomadskolereformen, kommer också att påverka också ett sätt språkpolitiskt att styra och kontrollera. Man kommer också att byta namn på orter, byar, sjöar. Till exempel byn då Röjtje fick namnet Skröven. Vilket för övrigt inte har något som helst ursprung i varken samiska eller tornedalsfinska. Eftersom inget av de här två språken tillåter mer än en konsonant för den första vokalen. Så de egna attityderna till språk, både hos samer och tornedalsfinska talare, kom att bli negativa och förstärktes av den här halvspråkighetsdebatten i slutet av 60-talet. Och fortfarande idag så finns det både positiva och negativa attityder till sitt språk. Tornedalsfinskan uppfattade man själv som inte riktig finska utan en finsk dialekt. Men man kom att byta namn till meänkieli som betyder vårt språk. Och det här namnbytet har faktiskt gjort att det har blivit positivare attityder. Och att omgivningens attityder har svängt mot en mer accepterande hållning. Och detta har också påverkats av att man tog ett politiskt beslut att göra meänkieli till ett språk och inte en dialekt. Så att meänkieli fick status som ett minoritetsspråk, vilket har lyft det här språket och gett det mer och gjort att språket fått mer liv. Men även kultur kan spela en viktig roll i attitydförändringar. Ni kanske har läst populärmusik från Vittula med Mika Niemi. Efter boken och även filmen så fick ju meänkieli ett uppsving och fick nytt liv. Man har både utifrån samiskt och meänkieli radiokanaler, massmedier och så vidare. Och det finns till och med en akademi som syftar till att revitalisera till exempel det här med ortnamn. Men också att genomföra kurser på meänkieli. Först har man inte fått lära sig sitt språk på grund av den statliga försvenskningspolitiken. Sedan blir man förtryckt av det egna för att man inte kan språket. Ja, vilket fall som helst, det behöver hända saker
I slutet på 50-talet så kan man säga att det började en liberalisering utav språkpolitiken. Både när det gäller samer och tornedalingar, men även andra grupper. Dels så går vi från en nationalism till en mer mot demokrati och allt vad demokrati innebär. Dels det här med ökad tolerans för minoriteter. Vi har också en arbetskraftsinvandring från 50-talet och framåt. Och detta motiverar en mångkulturell politik. Och den mångkulturella politiken får ju positiva effekter även för minoritetsspråken och minoritetskulturen. Men även välutbildade från de egna leden träder fram och vill ha ändring och stärker den egna minoritetskulturen. Globala organisationer som FN pratar också om vikten av undervisning på modersmålet. 1994 så blir Sverige medlemmar utav den Europeiska unionen. Och där har vi Europarådet bland annat som har författat två stycken konventioner som handlar om att skydda och främja nationella minoriteter. Och som vi då från svenskt håll har skrivit på dessa konventioner. Vilket ju har gjort då att år 2000 så erkänns fem språk och får nationell minoritetsspråkstatus med särskilda rättigheter. Och det är ju finska, meänkieli, det vill säga tidigare tornedalsfinskan, samiska, jiddisch som är judiskt och romani chib. Och genom då 2009 års språklag så blir svenska de jure landets officiella språk, huvudspråk och teckenspråk ges också ett särskilt skydd. Idag har mer än 20% av befolkningen ett annat första språk än svenska. Och det talas ungefär 150 till 200 olika språk i landet. Arabiska, finska, sydslaviska språken, spanska, turkiska tillhör de största. Så idag så har vi ett mångkulturellt och ett mångspråkigt Sverige. Totalt har 30% av befolkningen utländsk bakgrund, antingen genom att själva vara utrikesfödda eller att ha en eller två föräldrar som är det. 2015 så ungefär 16% av befolkningen är född utomlands. I vissa kommuner som Botkyrka, Malmö, Södertälje så är fler än hälften av invånarna av utländsk bakgrund. En hel del, 13-15% av befolkningen har sin bakgrund i utomeuropeiska länder. Och om vi tittar på Sverige idag så kan vi säga att Sverige har tagit ett stort steg från 50-talet mot ett mer öppet och mångkulturellt samhälle. Men att det fortfarande finns en hel del att göra, speciellt när det gäller att förändra attityder. Så att man bör uppfatta flerspråkighet som en kulturell och samhällelig resurs. Inte minst ur socioekonomiskt perspektiv. Men det är ett stort glapp mellan den aktuella språkpolitiken och intentioner som finns i styrdokument och i språklag. Och i förhållande då till mainstream. Det är inte ovanligt att vi hör politiker att säga att svenska är nyckeln till integration, att man ställer krav på språkkunskaper, ska vara språktest för medborgarskap och så vidare. Många människor så har man pratar kring att i Sverige så ska vi tala svenska och så vidare. Att man inte har riktigt tanken på att flerspråkighet faktiskt kan vara en resurs. Men på många håll, på många plan så är ändå Sverige ett föregångsland i jämförelse med andra länder. Till exempel så har ju man rätt till modersundervisning. Ja, det finns ju vissa kriterier, men det finns en rätt till modersmålsundervisning. Svenska som andraspråksundervisning.
svenska för invandrare, SFI, studiehandledning på första språket. I många länder så är inte detta en rättighet att få lära sig det gemensamma samhällsbärande huvudspråket, utan någonting som man i många fall ibland får bekosta själv. Men här är det ju faktiskt någonting som man får rätt till. Det går så där för många flerspråkiga elever i skolan. Mer än en femtedel når inte målen i årskurs 9 och blir alltså inte behörig att söka nationella program. Endast 53% med utländsk bakgrund fullföljer gymnasiet. Vi vet också att det finns stora skillnader mellan första och andra generationens invandrare när det gäller framgång i skolan. Men också att kön och socioekonomi påverkar. Men även då så tenderar utomeuropeiska att ha det svårare och tuffare i skolan än personer som kommer från inom ramen av Europa då. Nya tider kan man väl säga kräver nya tag. Det krävs attitydförändringar. Det krävs att vi vågar ifrågasätta mainstream och den här enspråkiga normen. Att vi vågar arbeta aktivt mot den här idealiseringen av den enspråkiga eller enspråkigheten. Erkänna flerspråkighet, att arbeta mot ett resurstänkande. Translanguing som pedagogisk praktik kanske kan vara något för att stärka och synliggöra elevers språk, kultur. Många inom skolan är kunniga och har kunskap om modersmålets betydelse. Men många utanför skolan har inte denna kunskap och negativa attityder är ganska vanligt gentemot människor som är utrikesfödda. Jag har använt mig utav dessa källor i min föreläsning och den bygger framförallt på Lars Elenius statlig minoritetspolitik, men även i forskningsöversikten Flerspråkigheten forskningsöversikt så finns det en hel del matnyttigt och i det kapitel som Hyltenstam och Milani har skrivit, Flerspråkigheten politiska och sociokulturella ramar. I den rödgråa bibeln så hittar ni också en del. Den står inte med här, men där finns också i Milanis kapitel är språkideologi. Och sen finns det då lite annat ja, källhänvisning här. Ha en bra dag! Tack för mig!